oj, oj. Malin Graven, vad hände med henne? Ja, hon gjorde en sån här... Hon har börjat ha med kvinnor. Välkommen. Varsågod och tack att sorga ner. Jo, men jag märkte att du blev uppåt av att se tonen. Ni har ju sett förut just. Ska vi visa knullbilderna bara helt kort? När Malin programledde Fråga Olle och tonen var gäst, då hände detta. Okay. Come hit. Like they mad. Okay. Like they mad. Come hit. Ben and Dan. Four seeden. Tack så mycket. Jag älskar att du säger tack så mycket samtidigt som du juckar. Jag är alltid tacksam. Är du alltid så dominant i sängen? Ja. Ja.